Det finns portaler till främmande världar där man minst anar det. Portal av not necessarily magical devices. Det behöver inte vara något otyg som vill komma in i vår värld från en annan dimension. Det kan mycket väl bara vara en butik. Votre perception du monde. Adrotnieva. En butik som när du går förbi tänker att herregud, där inne ligger Hogwarts eller vad det nu är du vill åka till. Här inne finns någonting helt annat. Seulement certaines boutiques ont vraiment changé ma vie au cours des années. Bala Potter, Harry! När jag var liten fanns det ett par sådana ställen i Stockholm som var närmast nycklarna till vad jag skulle göra med resten av mitt liv. Mucha! Jag fick verkligen den känslan när jag kom in på Le Dimension Fantastique i Paris. Det är den sortens butik som verkligen förändrar ditt liv. You walk in there and you're in another world. Därför är den här sortens butiker eller portaler väldigt viktiga. Visitez la et voyez par vous-même. Gå dit, köp deras böcker, stöd dem. Kosmosia!